Hej, hallå, där är ni. Vad härligt. Ja, här sitter jag och förbereder mig inför Malmö Horse Driving på Ribersborg. Jag ska tillbringa torsdag till söndag på denna fantastiska tävlingsplats. Ja, och så tänker jag, ska jag ha den eller vad tycker ni? Man känner ju nu en viss stolthet, så det har ju varit mycket medaljer här för våra landslag. Kolla. Alltså, ja, ni ser ju. Det blir inte lätt för mig att vara med i något landslag. Jag kan inte ens ta på mig kläderna ordentligt. Sweden. The wrong way, sorry. But, nej, det kanske är bäst att jag fokuserar på det som jag ska göra där. Jag ska ju ta fantastiska bilder på de startande ekipagen. Jag har ju lagt ut på nätet att om man vill förboka. Och vad menar jag med förboka? Jo, det är för att jag ska kunna lägga det där extra, det där wowet, på just ditt ekipage. Lägg gött. Jaha. Så kanske man får den där bilden som, den skulle jag vilja ha på min lastbil, eller det vill jag göra till min förstoring eller någonting. Ja, det går bra att höra av sig. Det är några dagar kvar och man kan göra det samma dag också. Såklart kommer jag ju att se till att alla kommer med på bild på något vänstersvis. Jag kommer också göra mina live-intervjuer. Vi kommer få följa fyrspannskusken Fredrik Persson. Anton kommer ju också med sitt ponnyfyrspann. Det ska bli gött. Ja, Anton, när du är på plats vet man ju aldrig vad som händer, vad det slutar med. Men jag hoppas att du ska sitta på kuskbocken och inte under vagnen eller flyga i luften eller någonting. But who knows with you, darling. Ja, jag kommer som sagt finnas på plats. Och mina bilder kommer ni alla att kunna se på kreativacarolina.se. Där kommer också alla live-intervjuer finnas. Ja, behöver man verkligen ha hjälm på sig hemma inomhus? Nej, jag skulle känna mig lite hästig. Jag hade ju häst här i bakgrunden och allting. Ja, jag måste ju säga att det är beundransvärt. Det är ett enormt jobb att göra denna tävling. Så jag hoppas nu att publik, alla ni som älskar körning, då ses vi. Ni kommer väl dit? Ja! Shim, vi ses!